krav alltså på oss från mänskliga rättigheter. Men så finns det gränsfall också. De kanske vi håller på att se mejslas ut lite var de går. Får man kalla statsrådet för, eller får man säga dra åt helvete din hora i en livestream på YouTube om en minister? Vad säger du? Det beror lite på sammanhanget. Ja, men och så i det här fallet så skulle jag väl säga att det inte är olagligt. Sen kan man ju diskutera etiken och lämpligheten och allt det där, va? Men olagligt skulle jag inte säga att det var. Det krävs ytterligare någonting lite mer. Man försöker göra troligt att hon verkligen är lösaktig för att det då skulle bli brottsligt av det. Inte bara att ösa ett invektiv över någon. Det skulle inte räcka enligt mitt förmenande och borde heller inte räcka till att det skulle utgöra förtal. Inte. Varför ska yttrandefriheten i just det fallet väga över hennes rätt att slippa bli utsatt för kränkningar? Ja, när man väger friheterna mot det. Det är ju naturligtvis ständigt som du är inne på, som jag också begriper och ständigt har konfronterats med. Det är olika intressen som står emot varandra. Och det är avvägningen emellan dem som är grannlaga att göra. Va? Och om man tittar historiskt just på yttrandefriheten, hur stark den har varit, så är ju det bland annat till för att det är liksom en förutsättning för att samhället ska utvecklas överhuvudtaget. Och då får man faktiskt ibland också acceptera att det yttras saker som kanske både är kränkande och stötande och upplevs som upprörande av grupper eller individer. Det ligger i yttrandefrihetens intresse det också. Där har vi olika åsikter, för det här man ju ofta från den svenska yttrandefrihetens företrädare att det har tjänat Sverige, det har tjänat staten, det har tjänat samhället. Jag tycker det är en avsyn på grundläggande rättigheter, för de är inte till för samhället och staten, de är till för människor. Det är mänskliga rättigheter. Att det sen kan främja ett offentligt syfte, det tycker inte jag är ett särskilt bra argument. Det intressanta är, när får den enskilda ett vapen att sätta upp mot staten, överheten och makten? Ja. Inkluderar även medierna. Alltså, när du pratar om Mårten så framstår det ibland som att vi är tillbaka till Edens lustgård före syndafallet. Att vi liksom inte har någonting att skyla oss med, inte ens ett fikonlöv. Men vi har ju liksom en mängd bestämmelser i brottsbalken och många av dem finns även inom tryck- och yttrandefrihetsregleringen. Ofredande, olaga hot, förtal, förolämpning, kränkande fotografering, personuppgiftslagen, sekretessbestämmelser för att skydda den enskilde, hets mot folkgrupp. Så det finns liksom en hel arsenal för samhället att angripa de här yttrandena också. Det stora bekymret tror jag, och det brukar vi bli överens när vi har snackat en stund, det är liksom att av alla dessa hot och hetsbrott som anmäls till polisen så är det 4% som överhuvudtaget ens leder till att man inleder en förundersökning. Poliserna lägger liksom inte de här anmälningarna på hög, utan då kör de i papperstuggen. Och det är liksom en toleransutveckling som man kan se i samtalstonen mellan enskilda. Och den stora faran är ju när den här toleransnivån även gröper sig in i rättssamhället och rättsapparaten. Och att man faktiskt då inte använder de möjligheter som ändå finns. Utan istället så tror du och andra då att vi måste ha mer lagstiftning. Vi måste liksom bredda brotten, olaga hot. Det ska vara att man skapar oro etc. Och det är mycket möjligt att man behöver skruva lite grann på den där lagstiftningen som finns. Men varför? Varför ska den droppa in i tryck- och yttrandefrihetsregleringen? Det är ju vi överens om att det i huvudsak sköts på ett korrekt och bra sätt. Vilket också ett antal grundlagsutredningar har slagit fast. Att det är inte där bekymret är. Och det säger ju även Antemar i den utredning som du var med och lobba fram, att det är inte där bekymret är. Nej, men låt då för hela friden det här tryck- och yttrandefrihetsrättsliga området vara i fred då. Sätt in åtgärderna på det, men framför allt
se till att använda dem. Men det vill du inte. Du vill ju att ofredande regeln ska användas på alla hänsynslösa uttalanden, vilket man kan göra även på TFYG-området. Om vi verkligen skulle använda de regler som idag finns, de oprecisa regler som finns, ta BBS-lagen, ta ofredande regeln, vi skulle kunna smacka ner mot medier så det sjunger om det, om vi använder lagstiftningen till sin fulla potential. Ja, men gör det. Jag har inget emot att BBS-lagen, lagen om elektroniska anslagstavlor, tillämpas. Jag kan se en poäng i att tillföra ytterligare de där brotten som utredningen vill där, i form av hets mot folkgrupp. Så jag är inte emot att skruva på de lagar som finns, men för hela friden, tro inte att lösningen ständigt är nya lagregleringar som gör att jurister som Mårten och andra har sin försörjning tryggad. Va? Utan... Ni, har du fått betalt för att komma hit? För det har fan inte jag. Vi får varsin sån där choklad. Vi får choklad sen. Varför det här med hora och statsrådet? För jag tror precis som du säger, Nils, att i det här sammanhanget skulle förmodligen inte vara tillåtet. Men återigen, här har vi ett problem, och det är att regelverken är oklara. För kanske, kanske inte. En polis som blir kallad för jävla snuthora, det ansågs inte vara otillåtet i en prövning i Svea hovrätt, tror jag var. I en hovrätt i alla fall, för några år sedan. Nej. Instagrammålet, där var det flera av målsägandena som hade blivit kallade för hora. Och där dömdes alla, inte bara för förtal, utan för grovt förtal. Där fanns det en kontext. Men för varje enskild var inte kontexten alltid så vidrig, utan helheten var vidrig. Men det är ju den enskilda kränkning som var. Jag tror att hindren är betydligt mycket större än vad Nils säger. Och jag tror att hindren mot lagföring mot vad som bör vara otillåtet delvis faktiskt hänger ihop med reglerna. Men precis som du så, så håller jag med om att ett stort problem är ineffektivitet i rättsväsendet. Ja. Men sådana här enstaka förlöpningar, såvida det nu inte är någon kultur på det där moderata kansliet, att man då titulerar ministrar på det där sättet. Va? Men alltså, i debatten så måste man ändå ibland också acceptera att man i upphetsningen säger ett ord för mycket. Ja, men det håller jag med om. Du kan liksom inte hålla på och lagföra en avvägning mellan intressen. Är yttrandefriheten viktigare än andra fri- och rättigheter i just det här fallet? När man säger dra åt helvete din hora till statsrådet. Jag tror för övrigt att den typen av uttalanden också har en väldigt stark negativ effekt på samhället i förlängningen. Den förroande. Vi bara titta på de liksom bildklipp som nu kommer in för USA där man highlar på mötena. Det är liksom en förroande utveckling, tror jag. Jag tror att hindren är, bara för att avrunda det jag tänkte säga då, mot att vi har... Jag tror precis som Nils säger, en ineffektivitet i rättsväsendet är en aspekt av det. Att 4% av alla anmälningar, där dessutom Brottsförebyggande rådet kom fram till att många av de anmälningar som inte ledde till någon åtgärd var riktiga anmälningar, liksom, som borde tas på allvar. Det förklaras med ineffektivitet, jag tror det förklaras med organisationens, alltså själva strukturen, jag tror det förklaras med resurser, jag tror också väldigt mycket det förklaras med attityd. Men reglerna används alltså inte så som de kan användas. Irena Pashaj-fallet är ett exempel på det. Sen så har vi inom det särskilt grundlagsskyddade området ett extra problem. Det är att hela det processuella systemet är riggat till fördel för yttrandefriheten. Man har en juryrättegång i de här sammanhangen. När juryn säger att någon kränkning eller något otillåtet enligt till exempel tryckfrihetsförordningen inte har skett, då får man inte ens en riktig dom. Man får inte en dom. Man får ett ja eller ett nej. Man får ingen motivering till varför man förlorade mot giganten Aftonbladet när man står där ensam längst ner i samhällsstegen, för att ta Lex Space-målet som ett exempel på de som, där var det Lex Space som var svarande. Det där kan vi ta ett helt seminarium om juryinstituten. Och så kan man inte överklaga. Det är ett riggat system. Du kan inte överklaga en friande dom. Och det, yttrandefrihetsintresset har ju då under de här århundradena, om man är erfarenheten av det som var före 1766, har ju fått den här starka ställningen, eftersom lagstiftaren då alltid har sett att det här är så viktigt. Och sen är det ju på det viset att det är ju inte fritt fram för allting, utan det finns ju begränsningar i de här brottskatalogerna som är både i tryckfrihetsförordningen och yttrandefrihetsgrundlagen. Det är ju oerhört svårt att vinna de här målen. Ja, men samtidigt säger du att det är ju inte där bekymret är. Nej, jag säger att det inte bara men samtidigt där. Så tycker du att vi ska riva upp det regelverket. Börja om.
250 år är 250 år för länge. Nu avrundar vi den här jävla tryckfrihetsfesten vi har haft här det här året med att starta om. Nej, det tycker jag inte. Men jag tycker att processordningen, bara för avslutningsvis, den här titeln var ju yttrandefrihet, integritet eller näthat och yttrandefrihet igen eller något åt det hållet. Vad hände med Pochard, Bergfeldt och Valenti? Alla har lämnat kommunikativa plattformar. Det är där vi är idag. Och det ser vi ju. OSSE har gjort en rapport som visar att särskilt kvinnliga journalister skräms och hotas bort från sina yrken runt om i världen. Vi ser det även i Sverige. Mm. Vi ser från utgivarnas håll upprop närmast för att man måste ingripa hårdare mot de angrepp och de hot som drabbar redaktioner. Vi ser det inte bara mot journalister. Vi ser mot andra företrädare för vad som kan kallas för det demokratiska samhället, kulturarbetare, i viss mån politiker. Och vi ser, vilket är det mest deppiga, vi ser ett rättssamhälle som har kapitulerat. Jag var uppe på ett av departementen, jag ska inte säga vilket, rätt nyligen och pratade om de här frågorna om kränkningar på nätet och sånt. Och då frågade jag ministern som hade bjudit in till ett samtal: anmäler du själv alla hot och kränkningar som du blir utsatt för? För ministrar blir ju allihopa utsatta för otillåtna saker. Hon kunde inte svara på frågan. Vände sig till statssekreteraren. Ja, det hanteras ju. Fråga en domare. Fråga någon av cheferna på domstolarna. Vad händer med alla de hot? För det är många. Och kränkningar, förtal. Vi fick höra bara för i förrgår att alla domare är pedofiler. Och man pekade bland annat på Twitter. En känd person pekade ut alla ledamöter indirekt i högsta domstolen som pedofiler. Tror ni att någonting av det här anmäls? Domarna anmäler inte brott mot sig själva. Varför då? 4% leder överhuvudtaget till en förundersökning. Resten läggs i papperstuggen, som Nils säger. Och då, du har en poäng. Då spelar inte så stor roll vad vi har för regler. Sen ska man ju, jag håller med om att det är ett stort bekymmer, de här hoten emot personer som har en viktig roll i samhället, domare eller journalister också. Och det där är ju också någonting som polisen och säkerhetspolisen inte har tagit på allvar. Nu börjar det att ske en förändring av det här, tack vare då att branschorganisationerna ger sig på polisen och säger att det här måste ni ta på allvar nu, det här måste prioriteras, va? Men det är klart att det är ett oerhört bekymmer att personer då ger upp och inte vill bli kölhalade på det här sättet som sker på nätet. Men lösningen är inte att riva upp tryckfrihetsförordningen och yttrandefrihetsgrundlagen, för det är inte där bekymren är, precis som Mårten håller med om, utan det är i de här vita områdena. Sen kan man ju också säga då att de här tre nu då har lämnat den offentliga scenen, så kan man ju också se det som ändå positivt att den här moderata kommunikatören har ju lämnat den offentliga scenen också. Det har liksom ett pris, inte bara i form av böter utan även socialt, att man då låter som om man var placerad på något logement på ett regiment eller en drängstuga. Det har ett pris. Och på samma sätt, det här förtalet som skedde emot Olof Palme i filmen Call Girl, där vägrade ju justitiekanslern att väcka ett allmänt åtal för förtal. Men istället så var det då en offentlig diskussion där bland annat jag deltog i Expressen och andra, där man sa till de där filmmakarna: gå in och klipp om, gör om. Och det slutade just i det också. Så liksom en offentlig debatt har ändå en, så att säga, läkande effekt och kan reparera där rättssamhället kanske inte borde ingripa eller inte vill ingripa. Så underskatta liksom inte möjligheterna att diskutera personer och enskilda rätt, va? Och då får jag be att tacka. Men fick ni igång blodomloppet? Ja. Jag har en fråga bara. Du skulle ställa elaka frågor, lovar du mig? Ja, men jag hann ju inte ens med, ni gick ju igång. Ja, förlåt. Men jag har en fråga som känns som ni inte har. Facebook, Google, så att säga, de. Vilket ansvar har de i det här? Vi vet inte. Nej, egentligen så... Alltså, om du menar rättsligt ansvar så är det delvis oklart. Ja. Alltså på det hela taget, de särskilda reglerna som Nils tar fasta på och fokuserar på gäller ju normalt sett inte för,
för de stora IT-giganterna. Vad gäller för vanlig lagstiftning då, kan den användas till exempel för underlåtenhet att ta bort något kring, för det är ju sällan Google eller Facebook själva står för till exempel ett hot. Och där är väl den allmänna uppfattningen att i princip så ansvarar man inte, men att BBS-lagen som den heter, som har ett andrahandsansvar, skulle kanske i vissa fall kunna användas, i extrema fall, för vissa typer, till exempel för uppvigling och barnpornografibrott, men troligen inte det heller. Så att det, ansvaret finns i princip inte där. Det här är en väldigt viktig och stor fråga, för det handlar om distributionen av yttranden. Alltså den svagaste länken emellan den som tänker en tanke och den som är avsedd att ta emot den. Alltså distributionen av yttranden. Och där har vi ju faktiskt den ordningen idag, att när det gäller skrifter och tekniska upptagningar, så är det så att det kommer ett antal nazister till posten med tidningar som uppenbarligen utgör hets mot folkgrupp. Så posten ålagda att distribuera de här tidningarna ändå. Det finns en distributionsplikt, och den är ju till för att det först när någonting är offentliggjort som samhället då ska gripa in emot den som är ansvarig för yttrandet. Den här distributionen går ju att överföra till de här teleoperatörerna som då inte själva figurerar ut, och Telia och Telenor och Bahnhof och allt vad de heter. De har ju liksom ingen skyldighet att hålla koll på, eller rättare sagt, de får inte titta vad det är som passerar genom deras ledningar. Jag är rådgivare i bredbandsbolaget Tvisten för just informationsfrihet. Ja. Jag har skrivit utlåtande för telekombranschen. Men de här IT-bolagen är ju lite annorlunda, för de står ju för mer än bara transportera data. Jag håller med om att det är ett bekymmer. Men ger man sig in i det här och ska angripa distributionsledet, så är man inne på en väldigt farlig väg. Ja, men jag håller helt med om det. Så det Precis, men vad bra, då vet ni det nu. Nu har vi fått svaret att det är liksom Facebooks fel med massa saker. Ja, det kanske inte det är så enkelt. Jag hade då gjort lite frågor, men som ni såg, jag hade till och med gjort en jättesnygg bild av det här. Men man hinner inte med de här två giganterna. Tack så hemskt mycket. Fantastiskt roligt. Nils, vi tar det här snart igen. Ja.